Hej och varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Festligare. Jag heter Johanna Westman och idag så tänkte jag att jag ska göra en potatissallad. Ja, vi ska ju göra en potatissallad så att naturligtvis så har jag börjat med att sätta på potatis att koka i väl saltat vatten. Det är viktigt. Har man färsk potatis så gör man med det och jag har små fina delikatesspotatisar som jag tänkte använda idag. Men nu ska jag göra en dressing till den här potatissalladen och jag gillar att göra en dressing med ganska mycket senap i. För det tycker jag passar så väldigt bra till en potatissallad. Vi ska ha rejält med olivolja. En god pepprig olivolja. Välj den med omsorg och plocka fram den som ni gillar allra allra bäst. Så en deciliter olivolja. Vi ska ha både skal och saft från en citron. Den här var ju väldigt väldigt stor så kanske det blir en halv citron. Citronsaft. Kanske att det där kommer räcka också. Och sen ska vi då ha senap. Jag använder en dijonsenap och jag tar ungefär en matsked. Och sen ska vi även ha flytande honung. Då tar vi också en matsked. Nu blir det lite grann som en, nästan som en emulsion eftersom vi har så mycket senap i. Mycket svartpeppar. Alltså det finns nästan ingen gräns för hur mycket svartpeppar man kan använda. Därför duga, jag kanske tar lite till sen. Och sen så har vi lite salt. Kanske en halv tesked och som ni ser nu så tjocknar den här dressingen lite. Eftersom vi har så mycket senap så blir det en härlig tjock dressing. Den kommer bli perfekt. Den har ganska mycket syra från citronen och sen så finns det en härlig pepprighet i senapen. Så då ska vi hälla av våra potatisar. Och nu ser ni, nu har jag ju otroligt fina små gulliga delikatesspotatisar. Egentligen så blir det allra bäst om man har potatisar som kanske är något större så man kan halvera dem lite för då suger de åt sig smakerna från dressingen bättre. Och det är bra om potatisen är lite varm när vi häller i den i dressingen för då kommer den ta åt sig smakerna bättre. Och så ska vi gå över till de andra ingredienserna som vi ska använda oss av. Jag har lite sockerärtor och de behöver vi inte göra någonting med. Vi behöver inte koka dem utan vi skär dem bara lite i strimlor. För vi vill ha det här härliga krispet som de har. Sen en av mina älsklingsingredienser så här år så är det ju rädisor. Rädisor som har en krisp och samtidigt den här ljuvliga pepprigheten. Jag älskar rädisor. Ta bort den där lilla. Och så kan vi skära dem lite. Inte allt för tunna skivor. För vi vill ju ha kvar krispet så att det inte mjuknar. Tycker man att rädisor börjar mjukna lite. Då kan man alltid lägga dem i lite isvatten. Så får de tillbaka krispet. Så då har vi 2 krispiga grönsaker. Vi har sockerärtor och rädisor. Sen så ska vi även ha lite fin babyspenat. Och förutom det så ska vi även ha i lite kapris. Och när jag köper kapris då brukar jag välja kapris som ligger i salt. Alltså inte sån kapris som ligger i en vinäger utan den ligger bara i grovt salt. Då smakar den mycket mer kapris. Då är liksom smaken kvar i den här lilla blomknoppen. Men om ni köper kapris i grovt salt så lägg den gärna i lite vatten så här innan. Så att man får ut lite av sältan. För annars så kan det vara lite för mycket. Okej, vi ska nu blanda ihop den här salladen. Så att några av ingredienserna tänker att jag kan lägga direkt på fatet. Så vi har den här fina spenaten. Den lägger vi först upp på tallriken. Våra potatisar och de har nu stått och tagit åt sig smak av den här goda marinaden. Så vi tar parmesan och river på det grövsta på ett rivjärn.
Ja, det här är ju en perfekt rätt att göra om man ska ha lite stora kalas. Om man ska ha en studentskiva eller något härligt vårkalas. För det här går ju att skala upp och göra stor. Och man kan förbereda den en stund innan utan problem. Så kan man bara göra det här sista garnityret på slutet. Så att det fortfarande är fräscht och härligt. Och sen ska vi även ha lite hackade hasselnötter på det här. Istället för att hacka den så kan vi bara trycka lite lätt med kniven så vi egentligen får ganska stora bitar. Nästan bara blir halvor eller kvartar. Så, våra hasselnötter. Vi också ska ha lite ärtskott på. Tar en extra liten sväng med våran supergoda olivolja. Sådär. Och nu har vi alltså gjort en riktigt ljuvlig potatissallad. Perfekt till alla kalas och du kan servera den med halstrad lax eller med kyckling eller till en grillbuffé eller precis vad du vill. Och receptet på den här salladen och även en massa andra och goda rätter hittar du naturligtvis här nere.